undra om han har gjort en liknande räddning vid annat tillfälle. Det där skötte han alldeles excellent. Här kommer beskedet i första läget. Erik Toss här, absolut inte. Inte. Nej. Och det är bollen över linjen här nu då. Och den är... Alltså, han är helt sjuk. Den var över mållinjen. Det är en bra bit. Det var tillräckligt.